Har du kopplat rätt? Just nu undersöker vi att ditt dagvatten ligger på rätt ledning. Tillskottsvatten är ett samlingsnamn för det vatten som inte ska vara i spillvattenledningarna. Till exempel regnvatten och grundvatten. Om ledningar och brunnar är i bra skick och inte är felkopplade minimeras inträngning av tillskottsvatten i våra spillvattenledningar. Vi kommer att synas ute i fält då vi kopplar en slang med rök till dagvattenbrunnar. Röken är ofarlig och förhoppningsvis kommer den fram i både stuprännor, hängrännor och dagvattenbrunnar. Därefter färgar vi vattnet i stupröret grönt och tittar i dagvattenbrunnen om den gröna färgen leder till rätt brunn. I det här fallet går det rätt. Tillskottsvatten till spillvattenledning innebär ökade volymer till reningsverk. Så värna om vårt vatten genom att koppla rätt och ta hand om ditt vatten på bästa möjliga sätt. Läs mer om tillskottsvatten på tabu.se.